Tackar. Ja, men den kände ni igen, den låten, va? Ja, den har ju nyårsafton till så här lite grann, så att Radetzky Marsch, skriven av då Josef Strauss den äldre, år 1848. Det här stycket är skrivet som en hyllning till, jag måste läsa innantill, fältmarskalk Josef Wenzel Radetzky von Radetz. Han var tydligen väldigt framstående i kampen mellan Österrike och Italien, och då snackar jag inte fotboll, utan det var något litet krig de hade där emellan. Så då fortsätter vi in i andra halvlek här nu, och jag säger bara Philip Spark. Jag säger det en gång till. Philip Spark. Det är så coolt namn. Philip Spark. Det är liksom en gnista. Det är nästan som ett gammalt militärt svenskt namn. Gnista kan man heta efter honom. Philip Spark, en tonsättare från England, född i London 1951. Så nu är vi inne på lite modernare musik. Men var inte oroliga, för det här är liksom klämkäckt och svårt och kul. Jag kollar på honom på Wikipedia, och han har skrivit jättemycket musik. Ofantligt mycket musik. Och han är brassbandsmusiker. Han är trumpetare och skriver mycket musik för brassband. Och brassband är alltså en orkester utan trädor, utan flöjter och utan saxofoner, utan klarinetter och bofagott. Bara bläckblås. Det är ni. Ah, skämt att säga, jag tycker faktiskt Hässleholms musikkår med alla instrumentalister är det bästa egentligen. Eller hur? Det finns ett amerikanskt uttryck som heter, eller engelskt uttryck som heter jump on the bandwagon. Och det betyder ungefär vända kappan efter vinden, kan man säga så här, att vi tar den åsikten som de flesta har, för det är liksom, det känns bekväma så. Det kanske man känner igen på vissa ställen. Vi ska spela stycken nu som heter The Bandwagon och gjort av Philip Spark. Den kommer här. Thank you.